mitteilt. Var det noe mer? Du bare ser opp mot... Tori. Is it just bragging? Hi. Nice to meet you. Would that work? That would put me on the left. It would? Mm-hmm. On the right. Correct. My math is bad. Put it through them, Pete. Yep. The light's coming from this side, guys, so just, you know, don't look that way. Hold on. Okay. Og så kommer spørsmålet. Hva din guilty pleasure? Herregud, hvilken av dem? Ja, nettopp så mye. Da er det å sove riktig lenge på morgenen. Förtjust i riktigt sådana dåliga amerikanska serier som många andra på Netflix när jag egentligen borde läsa seriösa dokument. Vad ska jag säga mer? Så det gör du när du ska läsa dokumenter så ser du hellre på... Ja gud, jag försöker hitta varje... Friends? Skäl. Nej, Friends, alltså det är sådana här... Det är Breaking Bad och sådana. Oh, ja, men det är bra. Men hvor lenge sover du da? Hva er det med guilty? Da stanner jeg i sengen til 10-11 på morgenen. Men der var det. Kan du face on det? Hvor er det? Nice. That one makes you larger than life. Ah, det er bigger. Det er det.